Ja, varmt välkomna tillbaka till ABG Investor Days här på Haymarket. För er som inte har lyssnat in tidigare idag så heter jag Viktor Kryger, är aktieanalytiker inom fastighetssektorn på ABG. Vi har Stockholmsbörsens enda fastighetsinriktade investmentbolag på tur. Det var bolag som bland annat var med och byggde upp offentliga hus innan och under tiden som samhällsfastigheter blev ett hett segment. Det är då med VD Knut Posett som ska förklara mer om Fastator, var man står idag och vägen framåt. Varmt välkommen Knut. Tack så mycket. Kul att få vara här och kul att få presentera Fastator. Man kan ju fråga sig varför vi då kallar oss eller är ett investmentbolag i fastighetssektorn. Och vi har ju valt det för att vi tycker att det är en bransch där man kan jobba inom olika segment och välja olika segment. Därför tycker vi att investmentbolag blir väldigt passande för branschen att jobba i olika portföljer. Och precis som Viktor sa så var vi började för 10 år sedan att bygga en portfölj med samhällsfastigheter då det knappt fanns som begrepp, även fast man inte kan tro det idag. Men så är det och byggde på det där. Och på den tiden var det svårt att få lån på den typen av fastigheter. Så vi gillar där inte bank. Vi brukar skoja om att vi gillar att gå in i segment där inte bankerna gillar att vara, för då kanske det blir någonting i framtiden. Det är inte rätt i alla lägen ska jag säga, men ibland kan det vara rätt. Som sagt, det är därför vi är ett investmentbolag och jag kommer visa mer på den delen. Men att vi har möjligheten att bygga portföljer där vi ser möjligheten att tjäna pengar och tjäna pengar till aktieägarna. Som sagt, sen 2011 när det grundades har vi haft flera olika bolag som jag kommer gå igenom vidare. Vi noterades på huvudmarknaden, eller vi blev noterade på First North 2015 och gick in på huvudmarknaden för ett år sedan drygt. Här är då den portfölj som vi har i investmentbolaget. I vårt investmentbolag så har vi också haft fler bolag. Vi har ett som vi visar som är sålt, men jag ska kort gå igenom de här och sen så kommer jag fördjupa mig i bolagen något. Navet är 2 miljarder. Då kan jag bara tillägga att det här är ju pengar vi har tjänat då under året, så det är egna kapitalet. Vi gjorde då med offentliga hus nästan en vinst på 1 miljard när vi sålde det för ett år sedan. Företagsparken som är det största innehavet, 50%, lättindustrifastigheter i hela Sverige. Point som står ungefär för 25% av innehavet är handelsfastigheter med mycket samhällsservice och handel i. Ligger vid Stora torget emellan stora städer. Möjlighet för att bygga bostäder på. Vi har tagit fram byggrätter för 760 bostäder, så det här kommer bli ett bostadsbolag i framtiden. Nordic PM, verksamhet inom fastighetsförvaltning. Genova Fastator är en fastighet som har väldigt stor byggrättspotential. Svenska Bostadskompaniet, en portfölj med bostäder som vi sålde i våras. Vi stängde väl affären i juni på ungefär 3,5% yield, så vi var väldigt nöjda. Men det är också en del av det vi gör, det vill säga vi köper och säljer. Studentbostäder i Norden, ett börsnoterat bolag på ett sätt också sålt. Det var skapat av tre portföljer, sen noterat. Vi är största ägare i den. Vrenen, en mindre bostadsportfölj i Stockholm. Och som sagt, investmentbolag och affärsmodell. Vi jobbar med en affärsmodell där vi antingen bygger portföljen själva eller går ihop med någon annan. Och vi tittar helt enkelt, vi använder oss av, vi har mycket fastighetskunskap inom ledningen och mycket erfarenhet. Men vi har också styrelser och andra medlemmar i bolaget som
har en väldigt bra omvärldsblick och vi ska titta på styrelsen sen och tillsammans så försöker vi titta då på fastighetsbranschen och hitta nya nischer. Nu kanske inte nya nischer men nya nischer där vi ser att vi kan tjäna mer pengar och utveckla på ett bättre sätt och då ha den här rörligheten. Exempel på två då, affärer som en affär som vi byggde själva då, offentliga hus som vi höll på med i 9 år innan det såldes är ju ett bolag som vi byggde från grunden själva och sen noterade då för drygt ett år, vad blir det, snart 2 år sedan och sen köptes det av SBB då från börsen. Och sen så Svenska Bostadskompaniet som vi gick in i för, jag skulle säga som sagt, vi gjorde ungefär 1 miljard i vinst på offentliga hus, riktiga pengar och det var ju en väldigt stor förädling av krona för krona där. Svenska Bostadskompaniet gjorde vi en vinst på 47% av det insatta kapitalet och det hade vi ungefär knappt i 2 år, en bostadsportfölj. Vi gick ihop med en partner som hade lite bostäder, utvecklade dem, tredubblade portföljen och sen sålde den då i våras. Som vi tycker i alla fall i den konjunktur som vi befinner oss i nu i slutet av de höga priserna. Sen har vi då portföljen nu som vi jobbar med som företagsparken där vi har byggt helt och hållet själva. Point likaså, Vrenen är ett samarbete, Nordic PM är ett samarbete, Studentbostäder är ett samarbete från början. Så där jobbar vi fram de här bolagen och sen så är det som också Svenska Bostadskompaniet exempel på gick in i en fond med bostäder, offentliga hus först i börsen sen blev det uppköpt, 2 möjliga exit som är det vi också jobbar med som mål för bolagen. Här är gänget som gör det här. Då har vi en styrelse som då kommer från olika håll. Vi har Björn Rosengren som är ordförande, tidigare näringsminister, då aktiv inom politik men också har ju varit väldigt aktiv inom näringsliv och bland annat Kinnevik men också andra bolag och är väl idag också en entreprenör i sig eller har varit. Anders Mossberg, finanssida, tidigare vice vd på SE-banken. Jacqueline Winberg sitter i flera finansiella bolag i styrelsen. Erfarenhet från det. Mats Lundberg jobbat både med fastigheter och andra bolag men också var med Joakim Kuylenstierna och grundade bolaget. Carl Bildt, ja, politiker, fortfarande otroligt aktiv i den internationella politiken. Helene Tillberg Widbom har jobbat med många större bolag och jobbat med utveckling inom delar av de bolagen för att liksom lyfta varje del. Också en bred erfarenhet av flera bolag. Vi i ledningen är då Svante Bengtsson som är vice vd, varit på bolaget nästan som grunden. Joakim Kuylenstierna, grundare av bolaget och entreprenören. Kristoffer Strömbäck, tidigare på Swedbank Corporate Finance och också även JLL som finansrådgivare där. Jag är vår CFO. Jag kommer tidigare från en koncern som heter Kvalitena där jag varit med och dragit upp bolag som Stendörren, Dekanegi och Agora och även tidigt i SBB var vi också. Det är gänget som försöker hitta de nya nischerna men också hitta de nya partnerna. Det var ju kvartalsrapport, Q3 för ett tag sedan och då presenterar vi det här. Det kanske inte är det muntraste. Vi har då målat ungefär ha 4 kronor i genomsnitt i vinst per aktie. Nu såg det inte ut som det och det beror ju mycket på de marknadsvärdejusteringar som då direkt påverkar. Så hur bra man än jobbar i bolaget så slår ju det hårt mot vinsten. Men alla bolag inom koncernen
går med vinst, om man säger så, i driften, men slås ju hårt på värderingarna. Så ser det ut. Vi får kämpa vidare och vi blir ju triggade att då drilla de här bolagen ännu hårdare så att vi verkligen kommer upp till vinsten här. Det är ju en tid av som man ska ha respekt för vad som händer. Vi har ju, som vi sa, gjort en bra vinst från offentliga hus, vilket gör att vi har kassa. Jag kommer till det senare, men vi tog ju också in för företagsparken nästan 1 miljard för några månader sedan. Och här har vi substans per aktie. Och den här översta rutan är då avdrag för den tidigare utdelningen. Så substansen är då om man drar av utdelning 25 och 75. Och aktiekursen är inte riktigt likadan. Även fast vi kanske inte har blivit så hårt drabbade, men drabbade som många. Men det glädjande är att vi har en tillväxt, hela tiden haft en stark tillväxt uppåt. Och det kommer vi jobba vidare för. Man kanske ska ta några ord om finansiering. Om man tittar på hela strukturen i koncernen så är det ju bankfinansiering som är den stora delen i koncernen. Och bankfinansiering säkrat i då fastigheterna. Vi har också obligationer. Så det är de två instrument vi jobbar med finansiering. Det är vårt eget kapital och det är bankfinansiering. Och sen så obligationer. Vi har inga andra D-aktier eller andra instrument i strukturen. Företagsparken. Kul att få presentera ett bolag som har växt enormt under 2 år. Och fastigheter som jag tycker är väldigt roligt att jobba med. Man möter enormt mycket spännande entreprenörer i de här husen. Och vi har också valt för Företagsparken att köpa fastigheter med många hyresgäster som en riskspridning. Så vi har hellre en fastighet med 20 hyresgäster än en stor logistikfastighet där vi kan vara rädda för att få vakanser. Här kan man självklart få vakanser också. Men på något sätt är det nästan som ett community i de här lättindustriområdena. Så att flyttar en målarfirma så hör rörmakarfirman av sig till sin svägerska som känner någon som vill ha lokalen och så händer det saker. Sen får vi självklart jobba med uthyrningen också. Men att vara närvarande och jobba i de här områdena är oerhört kul och en oerhört stark kraft. Det här bolaget, när jag började, hade då ungefär 500 miljoner i fastigheter, lite spridd portfölj. Idag är portföljen 6,3 miljarder. Så det har ju växt jättemycket. Ja, vi har köpt mycket, men vi har också köpt mycket off-market. Och vi har varit noggranna med vad vi har köpt. Vi har haft ett fokus på mycket hyresgäster, hög avkastning. Och det är vi ju glada för i den här tiden. Vi tog också in, vi gjorde en ny emission för ungefär en månad på 900 miljoner. Det var 4 family office som gick in med pengar. Vilket också för oss blev en bekräftelse och styrkebesked på att den här portföljen ska växa och växa i den här spännande tiden som kommer framöver. Vi gjorde av med en del av de pengarna på en affär på 1,3 miljarder rätt så snabbt, men har en bra plånbok här inför nästa år. Som sagt står för 50% av vårt innehav. Det är lite förvirrande siffror här, för att det är Q3, 5 miljarder, så gjorde vi den här affären efter när vi hade tagit in pengar, 6,3 miljarder. Allt för att göra det mer förvirrande, men ja. Så är det när man gör såna här finansiella presentationer. Här är lite av den här dynamiken i bolaget. Här är ett exempel i Ängelholm där vi har köpt väldigt mycket lättindustrifastigheter och utvecklar och visar på det som också är en röd tråd i bolaget. Att vi jobbar på den här
Närhetsstaden. Vi hade i somras i Almedalen en föreläsning om 15 minuters staden. Det är lite det här bygger på också. Arbetsplats, allting nära. Utnyttja den mark vi har tagit i anspråk. Jobba med de fastigheter vi har. Utveckla, modernisera dem. Framförallt i lättindustri kan man göra det på rätt billiga sätt. Och jobba med hyresgästerna. Nu ska jag spida på lite där. Point, ett bolag som är 100% ägt av oss. Det står för 25% av NAV. Det är en jätteintressant och spännande affärsidé som man blir glad varje gång. Man är ute och tittar på och besöker kommunerna. Det är alltså gamla Domusvaruhus i mellanstora mindre städer. Ligger vid Stora torget. Som vi köper idag gallerier av blandad kvalitet ska jag säga. Har bra intäkter, kanske avkastar 6% som de står och går idag. Platt tak med parkering ovanpå, väldigt mycket betong i när de byggdes på 60-70-talet. Är så stabila så att man kan bygga 3-4 våningar ovanpå. Här är ett exempel med Motala där vi kan har fått bygglov då för 142 nya lägenheter. Vi har totalt tagit fram 760 nya lägenheter för att göra i den här i den här portföljen. Den avkastar pengar då samtidigt som vi har byggrätterna. Det här är också en del i vårt hållbarhetsarbete. Det här är också 15 minuters staden. Använda det som finns. Byggrätter mitt inne i centrum på bästa läge. Vi kallar dem gröna byggrätter. Här tas ingen ny mark i anspråk. Infrastruktur finns på plats. Ja, det mesta är bra, ska jag säga. Det finns många av de här projekten också. Många möjliga projekt i hela Sverige. I Motala som exempel, och så har det sett ut på alla ställen i princip vi har gjort det när vi har presenterat den här idén. 140 lägenheter har fått igenom det från kommunen. Idag har vi ungefär 1000 personer som står i kö för lägenheter. Så här såg det ut från början. Blandad handel och bostäder. 60-70-tal, jämnare kvarter med marken, bygger betongkloss, en eller två våningar, parkeringsdäck ovanpå. Bilen var otroligt viktig på den tiden. Jag tror alla vi som håller på med fastigheter i städer är fascinerade hur kommuner ofta fortfarande håller kvar vid att bilen är det absolut viktigaste, parkeringstal, bla bla bla. Så ser det inte ut idag. En helt annan miljö. Och då vill vi återskapa det här med en modern tappning. Vi blir alltid väldigt välkomnade i kommunerna. Det är väldigt positivt kring detta. Studentbostäder i Norden. Också ett bolag som har expanderat under de sista två åren rätt mycket. Gått från 3 miljarder till 6 miljarder i fastigheter. Börsnoterat. Vi är största ägare i bolaget. Det är 99,7% uthyrningsgrad i portföljen. Jobbar nu, har en intressant byggrättsportfölj. Jobbar nu med ett projekt i Stockholm med 1000 nya lägenheter, studentlägenheter. Projektet är både finansierat och upphandlat och är halvvägs. Så vi känner oss trygga i den utvecklingen i alla dessa orostider. Men det är också en lågkonjunkturprodukt. Fler studenter kommer vi få, så vi känner att när vi ska släppa de här 1000 lägenheterna i Stockholm kommer inte vara några problem. Hade kanske inte varit något problem innan heller, eftersom det är stor efterfrågan. Det är också en produkt som är intressant. Man märker att många av de större riskkapitalisterna och så vidare har sökt sig till den här typen av bolag i Europa. För man ser att man kan utveckla dem, modernisera dem och ha olika typer av kategorier av studentbostäder. Så det är ett intressant bolag med rätt så hög hyresnivå per kvadratmeter. Men man kan jobba väldigt mycket på kostnaderna genom digitalisering, nyckelsystem, kontrakt, allt sådär. Plus att det är en kundgrupp som förstår det också.
Så där, här finns mycket spännande att jobba med. Men ett bolag som är oerhört intressant segment. Yes. Nordic PM, förvaltningsföretag som finns över hela Sverige. Fastighetsägare och kund, står kanske för 15% av omsättningen. Annars är de stora fastighetsbolagen i Sverige, men lokalt. Och har haft en jättespännande utveckling under de senaste 2 åren. Gått egentligen från noll eller minusresultat till ett plusresultat på i år kanske 20-25 miljoner. Och är också har blivit stabilt. Vi har framförallt tittat på var tjänar man pengar, hur bygger man det här bolaget på ett bra ordentligt sätt. Och det har gett resultat. Tillväxt i bolaget och väldigt positivt också i den här tiden. Den här byggrätten, fantastisk möjlighet i Nacka, ligger bredvid Nacka centrum eller i Nacka centrum bredvid Maxi-butiken. En rustad butik idag, massa byggrätter. Ja, den här visar jag hela tiden och så händer ingenting, men det ska hända. Men det är så i byggprocesser eller i planprocesser. Men väldigt spännande läge. Ja, Nacka, som ni vet, är ju Stockholms största byggarbetsplats med de krav som finns för tunnelbanan. Vrenen, en mindre bostadsportfölj i Stockholm. Där är ett gäng som tillsammans med oss som köper fastigheter jobbar med att titta på hyresstrukturen och också då de lägenheter som vi får lediga hyra ut till företag och då tredubbla hyran. Det var det mesta härifrån, med fokus på investmentbolag, den gröna linjen och ja. Tack. Tydligt och bra förklarat med det gröna också, hur ni jobbar mot det. Och jag tänkte vi kan ta en fråga om gröna byggrätter. Vilket av era bolag är det Point som har dem idag? Mm. Är det alla byggrätter som är gröna? Och ja. Vad kortfattat innebär en grön byggrätt? Ja, det har vi hittat på själva. Så att, kan vi ju säga, det är ju så den här processen pågår nu egentligen. Det kommer ju olika nya begrepp och det är egentligen ta dem i sin egen makt. Och gröna byggrätter är någonting vi har tagit och bara visar på att här behöver man inte göra någonting mer än att bygga huset. Man tar inte bort någon grön mark, någon åker eller motsvarande. Infrastruktur finns, men påverkar inte så mycket. Plus att det finns en otroligt stark social hållbarhet i det här. Skapa en tryggare centrum. Få bort det här såret som länge har varit i många städer. Som både är fult och kanske tråkigt. Dra de bra hyresgästerna till ett ställe, alltså av handel och café och liv och även kontor och samhälle. Så att även det finns alla delarna i det här och därför kallar vi det gröna byggrätter. Mm. Jag kommer flytta fokus lite. Ja. Men räntorna är ju kommit upp och du undrar man lite vilken påverkan detta får på Fastator. Och det är egentligen 2 frågor. Hur tänker ni kring bank kontra obligation framgent? Ja. Och även kring ränte- och kapitalbindnings längder. Yes. Om vi börjar med bank och obligation så är det väl kanske inte vi som får välja. Vi har ju, alltså bank är ju det man alltid vill ha mest av och det är det vi har mest av. Men vi har ju vi har obligationer som vi måste omfinansiera. Vi har en i slutet av nästa år som är vår första. Ja, som alla tror jag jobbar med de här frågorna dagligdags och vill ju lyssna med investerare och så vidare hur man ska agera i de här. Det är väldigt svårt, eller vad man ska säga, det är inte väldigt svårt, men det är ju inte för marknaden när man är framme eller en bit innan se vad som händer. Det var tidigare på kvaliteterna där jobbar vi mycket med att just omfinansiera obligationer i ett tidigt läge just för att inte komma i någon trång situation. Och sen studentbostäder i Norden är ju en finansiell tillgång för er idag. Hur ser du på möjligheten att ni skulle konsolidera in det innehavet till gruppen Fastator? Ja, intressant fråga. Det är ju inget som vi
Vi vill ju ha det som ett fristående bolag. Så att, nej, det är inget vi funderar på att konsolidera in. Men det finns mycket intresse kring bolaget generellt, och vi tycker att det är väldigt intressant. Mm. Har vi en fråga eller hur lägger vi till? Ja. Och kring Point, hur går det där nu? Vad är man ska hålla utkik efter? Ja, men det man ska hålla utkik därefter är ju faktiskt när vi startar projekt, ytterligare projekt. Vi har inga byggprojekt igång just nu, vilket känns ju både tråkigt men också rätt skönt eftersom det är så stökigt. Men vi önskar ju komma igång så fort som möjligt och tror väl att det finns goda möjligheter att göra det under det här året, och att det kommer kanske till och med vara gynnsamt då att liksom man behöver fylla upp orderböckerna. Så det är väl det man ska titta på Point. Mycket bra. Tack allesammans som lyssnat in idag. Vi tackar Knut för vår presentation. Toppen. Tack så hemskt mycket. Tackar.